Nu börjar jag, ska se om min bild är bra, för eller så här, det var typ blackscreen och grejer så här. Black bars, så jag ska se hur det är nu. Är det Viktor som är det? Viktig. Nu börjar jag, ska se. Viktor. Är det Se Viktor? om min bild är bra för eller så. Är det Viktor? Är det Viktor som är det? Viktig. Nu börjar jag, ska se. Ja. Hang on a minute. Jag ska se om det är väktare som är. Det är Viktor som är alltså, det är han. Oj, oj, oj. Jävla king han är. Ska jag lira ett game för dig alltså? Ska jag lira ett game för dig? Ja, jag vet. Det är Black Forest, men alltså jag vet inte. Jag orkar inte fixa, alltså du vet ju så jävla mycket meck alltså. Du ska veta alltså. Här kan du se alla mina grejer alltså. Tier 31, eller 30. Bara för det Victor så ska jag leda game för det alltså. Jag kör en 50-50, nej jag kör en duoskår, eller duoson. Alltså viktigt att alltså, han är kingen alltså. Oj oj oj, kingen är du. Varför skjuter du fisk mitt rum? Vad gör du? Den är där, vad får du? Oh, ja, granat. Say the world. Ah. Jag granat, say the world. Alltså bussen är ändå ganska fet ändå. Och jävlar. Jag hoppar. Vet du vad? Medan att det är en spärra för det du skrev. Du är så jävla sjuk. Åh fy fan vad sjukt det är. Alltså jag orkar inte med de här idioterna alltså. Lallar. Jävlar det är typ laggar det där. Ja. Jävlar han är galen. Åh helvete jävlar du tar en. Okej, jag såg ju kuk. Oj, ursäkta ordspråket. Jo, men det är bara du här, Victor. Men alltså, det du skrev. Så jävla sjuk är du. Ja, jag vet. Alltså, det är fan jävligt nice. Så här. Jag tycker det är clean, så fan. Och så, det här är bara riktigt jävla ful, tycker jag. Nej, nu kör jag med det skrinet. Nej, du får en ny match där. En solo, vet du. En fin en. Nej,
ingen jävla XXX, han är död. Kolla nu, dabben. Exakt. 30. Okej, nu hoppar jag risk igen och jag ska mörda. Så jag laggar fortfarande lite, jag har inte fixat internet så mycket. Jävlar, ballongpickaxen, den är typ 16 eller någonting. Men alltså, det, jag ligger en vecka före det också. I weekly. Så det är också lite det. Och jävlar, kolla här, här jag har med en grinder set. Kolla nu. Alltså jag är sämst. Ja, jag vet, jag har gjort det, men alltså jag, nu sa jag bara så här. Jag frågade några på Snapchat, ja dig då, om jag skulle säga streama. Så skickade jag typ till de som spelar Fortnite. Och så ja. Så och de bara ja, typ nej så här. Men då, alltså jag måste ju fixa mina inställningar, så alltså. Jag laggar ju fett mycket. Och sen ljudet kan jag kanske fixa lite. Och sen har jag black bars, men jag vet fan om man fixar det. Jag är ingen pro liksom. Men det löser sig. Alltså jag kan ju typ spela så här. Om jag vänder mig lite. Gör det. Oj. Ajajaj. Se till när du är back va. Och du nu är back nu, men alltså jag sa. Jävla dålig. Alltså jag orkar liksom inte. I just wanna be by myself, liksom. Skämtar du? Jävlar, alltså jag orkar liksom inte. En fan halkar! Jag kollar nu.
Eller jag var i alla fall med i den. Jag vet fan om jag är med den nu. Eller jo, det var jag väl. Eller jag... Ja. Va? What the fuck? Ej, vad sjukt. Alltså du vet, folk som kommer in nu kommer ju kunna se vad i chatten, tror jag. Är det? Nej, jag är inte säker, men tänk så gör de det. Jävla kul. Och så ber jag Sara komma in bara. Ja, godnatt, så gott. Här jag drar en Pleasant Park. Och jävlar, där ligger. Och jädrar, vänta, vad händer? Och jäklar, det är lera. Och nej, vänta, va? Ja, det här är ju inte så kul för mig. Så. Tack så mycket. Nej, jag orkar inte. Kommer de hit? Ah, tja Beckman, tja. Kul. Eller, ja, vad är ens kul? Kolla nu. Åh jävlar, vad läskigt det var. Come here boy, give me the booty. Yeah boy, come here. En till. Yes, 14 matcher. Äntligen. Oh. Feels great to be back. Men, alltså du fattar inte. Du är säkert ironiskt nu, men alltså jag laggar alltså. Ska du veta? Jonathan. Skit i då.
Alltså jag laggar såhär, jag har inte ens fixat insignia typ, jag bara såhär startar igång en stream liksom. Jonathan. Jag hittar inte min första takknapp. Ja, jag streamar. Vad sjukt. Ja. Olof Nilsson på YouTube. På YouTube? Ja, men då också laggar jag fett mycket för jag har liksom inte fixat några insignia typ. Men jag bara kör ändå, för det är kul. Jag kör inte på Twitch. För jag vet inte fan. Jag kan göra det sen, men alltså gärna. Vadå, vill du köra duo? Ja. Okej. Okay. Jag har en tittare, vänta. Jag tror jag. Nej, alltså jag hade innan också. Ett fan vem det. Ja, jag tror det är en som heter Beckman. Fan, men du, är din kompis där från Stockholm nu hemma hos dig? Ja, just det. Vad är det? Är din kompis från Stockholm hemma hos dig nu? Ja. Och då har han också datorn då? Ja, det var farsan. Jag skojar, Beckman. 8000. Har du fått tårtan än eller? Jonathan? Ja? Har du fått tårtan än eller? Tårta? Inte tårta. Ja, men för challengen? Nej, jag vet inte vad man ska göra. Ja. Det är svårt i alla fall. Vill du smaka? Ah. Det var tidigare. Det var fan länge sedan. När vi var med ribbing och grejer. Efter det här gamet, om vi kommer långt, så ska jag så här, fixa lite inställningar och sånt så att jag inte laggar. Ja, vi får dra ut skärmen så att den liksom täcker hela streamen, eller? Ja, jag vet, men det är, alltså jag vet fan. Jag vet inte hur man fixar. Nej, men jag orkar inte. Kan han vara här uppe? Igen här borta. Alltså ni som såg det där på streamen, alltså ni såg det på streamen. Ni såg, alltså. Jag sköt han inte ens var klar att hila. Alltså han har en minikill. Där igen. Eller jag vet fan vad han drack. Ja. Ska jag lämna eller? Ja, gärna. Eller bara, ja, du kan ju ta självmord. Jävlar, han lämnar direkt. Tja. Är mitt skin nice, eller? Ja. 200 spänn. Jag har inte ens någon challenge för... Jo, men du klickar challenge. Har du inte det? Du är fan bäst. Ja, jag klickar challenge, vadå? Ja, men och sen längst upp så är challengerna. Tre stycken, men alltså alla har inte fått dem typ, för det är så här bugg. Ja. Jävlar. Ja, min kompis sitter och retar mig för att jag spelar dåligt. Aj, aj. Hatet börjar redan alltså. Fan. Nej, nu åker vi dit. Kan den jävla hålla käften.
Alltså du vet, när man inte streamar så laggar man ju ingenting, du vet. Då är det clean. Men när man streamar så det är så ostabilt. Ena sekunden laggar man som fan och typ andra sekunden är det så här helt clean liksom. Eller inte helt clean på något. Det är alltid lite så här dåligt med FPS. Alltså nu åker den upp från, vad är det, 100, ja, 160 typ. Och upp dit och ner och sen ner typ under 100. Så det är lite så här. Jag är bara stadig. 130-140 hela tiden typ. Kör du stretch? Stretch? Ja. 16-9. Kör du 16-9? Ja. Okej. Okay. Ja men du, då har du stretch. Då kan man väl säga det. Ja, vad sa du? Då kan man väl kalla det också. Ja. Är din kompis skön då? Ja, det tycker jag. Alltså, var det han med Jesusen? Nej. Det var han. Ingrid. Han som också streamar. Jaha, han. Han som jag skulle gå in på. Jag ser bara på streamen nu så här vid sidan av min dator att det laggar som fan. Jag laggar inte som fan, det gör sån. Jag kan... Beckman laggar det mycket. Va? Laggar det inte? Är det helt clean? Säg, ja eller nej? Alltså om det är helt clean alltså. Ja, jag drar upp till det här stället nu. Jävlar, ofta det är det alltså. Ja, då får jag fixa lite inställningar på min dator och så. Så kommer det vara deg. Imorgon alltså, jag kommer slakta. Du kommer bli rädd, du kommer inte våga ens alltså, möta mig. Imorgon har plöjgan kommer ut. Okej, okay, Beckman, kolla här då. Åh jävlar, alltså det är helt sjukt mycket laggar. Så är det det, manning? Jävlar. Come here boy, give me the booty. Hallå Jonathan, vilken tier är du i? Typ 33 kanske. Vilken level är du? Är du över 30? Jag är 40. Är du 40? Ja. Jävlar, what the fuck.
Jag är 30. Du har fan spelat mycket i så fall. Ja, ganska. Det finns som när det hade fullt. Här är två stycken lamor i varann. Vad sa du? Två stycken lamor i varann. Jäklar vad jag lägger nu. Hallå Bäckman, kan inte du börja streama lite då så får vi se hur bra du är. Du verkar ju vara fett bra. Såhär, kör turneringar och grejer såhär. Proffsig. Har du sett en tactical shotgun till mig? Nej. Jag bara gröna pumps. Ja, här är en blå pump för nu då. För Simon, jävla alltså. Du kommer säkert vara om... Oj! Bakom dig! Jävlar! Oj shit, jag lägger nu. Ja, tack. Det är så jävla sjukt. Ja, du savade mig där du vet när jag kom så här, så kunde inte jag bygga eller någonting. Eller jag kunde inte klicka på någonting. Ja, det var fan nära. Kändes mer som en KS. Jaha, nej, nej, du savade mig. Vad sa du? Det ligger... Ja, en taktiker. Fan vad härligt. Och sen sån också, det är ännu bättre. Den där grabben hade en P90 annars. Jag kör denna. Har du en blå SMG eller en P90? Ja. Varför? Jag tycker jag gillar den alltså fan. Eller P90 när jag, alltså, jag vet inte. Jag har en large för. Lägg den här då, jag ska. Vi kan typ göra det. Folk nere i Northwest. Alltså de där killarna var large för det till oss, jag var helt random. Hallå, nere i Northwest är det folk. Northwest, jag vet lite. Kom, Elsa. Du får lyssna efter saker runt här. Nu ska jag promota min stream lite här. Alltså du vet, mina följare, du vet, de måste ju se slutet. Jag träffade en grabb med en sniper här. Okej, kolla nu, kolla på mig. Är du, de... Ja, de har nerfat den här piken. Har du märkt det? Knock igen. Ey, kolla nu. Nej men, aha, är det det? Kolla här. Alltså du... Om man, alltså man kan inte... Det är långt där, okej. Åh, he... Va? Jag sköt han. Ta du rocket launch här. Ja, gärna, så det hade ju varit ett riktigt guldläge för mig att skina. Come here, boy! My high ground now! Give me a booty!
Kom hit bara. Det springer in i stolarna. Alltså, fel som ändå för fri, men jag härmar inte det, Kwan, okej? Det är han som härmar mig. Du, och jävla det du fan. Kan du ta med bandage? Var är du? Jag springer till Lars. Okej. Alltså, jag har verkligen ett åt det. Ja, jag har medkit till det. Lät det som Dekwan där? Ja. Isak inne, ey man man. Kung i jag, va? Jag har fortfarande lite rostiga inställningar så att vet du säkert. Det är ingen fara, du vet. Alltså Larsbergen bara ligger här. Ja, han till. Hur fan. Oj. Ja, vi är fortfarande en inne och kollar. Isak kanske stack. Ej, oh jävlar, ej, sticker vi till ringen eller? Ja. Jump. Vi drar till den här stora stenen. Det kanske finns en teleportal eller vad det nu heter. This stone is huge. Nej, vi borde inte skjuta, vi borde bara gå in till ringen. Det finns en 255, alltså ovanför trädet. 255? Bakom oss finns det en. Jävlar, kom för fan, den är våran alltså. Hoppa. Nej, jag är så jävla dum i huvudet. Kolla. Kolla ner på. Gå upp på detta berg, gå till här. Ja. Typ andra spelar. Jonathan och Manning, vad heter han nu? Han leder mig. Hey my man. Okej, okay. Vad sa du? Nej, Isak Lille, han frågar vem jag leder med. I'm playing with Jonathan Manning, he's one of the best players in the world. Jag är alltså en av de bästa och den bästa. Hallå, här inne är en big shit, men jag tror det kan vara en trap här. Jag är inte säker. Nej, det är ingen trap. Du kan gå in. Alltså det kommer 100% komma folk hit. Come here back. Give me that booty or something. Han är där, booty. Ej, bakom mig. Åh, jävlar. Jävlar vad P90 nog blev. Alltså, jag har aldrig använt den typ. Ja, den. Testa. Nej, det är lugnt. Jag kör med den någon annan gång. Jävlar, han var nära på att sätta mig, kan jag väl säga. Åh jävlar, jag blev träffad med en av det. Jag vet fan. Jag var smart. Vad är han? En sak vet jag, och det är att jag behöver hila. Ej, tog du mitt medkit? Ja. Okej, skit, vi kör på. Jag knockar den grabben. Jag är nästan springer ner i 155 också. Åh jävlar, är du tog den här? Eller var är du? Ja, den kör, jag är den. Ja, jag är bakom, här bakom. Du satt den. Alltså jävlar, alltså jag fattar inte vad de har tänkt när de har lagt till de här vapnena.
De är ju för fan, det är ju som CS. P90 i silver. Kom här bara. Sista var nere 150 nästan. Ja. Alltså nu måste ni share och streama alltså. Fan, vi ska bli huge. You already know what it is, guys. It's Soul Kid here. Ska vi bygga en bas eller vad vill du göra? Har du campfire för mig? Jävlar, han sitter bakom det trädet samtidigt, han pushar fan. Pushar den? Det kan bara. Ja, han pushar. Vi kan bara skjuta. Eller han skapar, det kan vara det. Tack. Dut. Ja, han är uppe nu. Ja, eftersom vi vann så kan ni share streamen, dela, kommentera, prenumerera. Och så kan vi bli exakt lika stora som I'm the Myth, vet du. Ha det gött, den vinsten var easy. Jävlar vad han carryar mig alltså. Det är den du tror det är alltså, det är jag. I'm the Myth, aka Nicky 30. Fan ska man säga liksom. Jonathan. Ja. Det var easy win eller? Ja, ganska. Hur många kills fick du? 9 tror jag. Okej. Ja, inte sådana ord, alltså tyvärr, du vet. YouTube tillåter inte ordet tjejernas könsorgan på det. Så därför kommer jag tyvärr. Men det är nice, det kan jag hålla med om alltså. Ja, det var easy win, vet du. Oj. Nu råkar jag gå ut lite här, men det är lugnt, för jag går in igen. Ja, det är ingen fara, vet du, det är ingen fara. Alltså, det är inte jag som tar åt mig, det är ju YouTube. Jonathan, vart åker vi? Ja, va? Jag vet samma igen, eller? Ja, visst. Jag hoppar. Ja, ha det gött. Sov gott. Alltså det där var en riktigt easy win alltså på Esberget där. Det var många som pushade oss, vet. Men det var liksom du som var den stora hjälten. Och tog oss till the win. To the victory.
Hej, här är en, här är en snubbe. Jäklar vad dålig han är. Alltså, i denna snubben vill jag trap killa. What do you mean? Give me a booty or something. I need a booty. Oh fuck, hans kompis. Eller nej. Come here, boy. Varsågod. Jag har hans kompis. Han är väldigt close till mig. Alltså idioten måste sluta spela spelet. Det är synd om sådana människor. Benjamin. Är det Benjamin Linde? Fy fan vad kung du är. I så fall, om det är du då. Annars så är du inte kung. Du tar mig säkert emot den. Vi får köra någon gång. Det är klart jag kommer ihåg dig alltså. Efter fisen att alla kommer ihåg dig. Man säger bara benen med dödsar på skolan. Och så bara, det var inte det här som var värsta mörker där förut. Ja, vi fan. Ja, vi drar Jonathan. Eller? Ja. Ja visst, har du en Clash Rockan eller? Nej, tyvärr. Ja, hur många vinster har du då? Solvinster. Jonathan, kung är du. Jonathan, du är fucking kung alltså. Min broder. Ha? Varför är det? Nej, inte du alltså. En annan Jonathan. 189, ah för fan, ah, den är seg, jag har 227 tror jag. Ja, jag vet inte, håller inte räkningen längre. Jonathan alltså, vilken kung han är. Tifu, nej, vänta va? Seriöst, heter du Tifu? Inte den. Ej, här är en shotgun. Nej, jag tror det inte. Jag tror inte att du heter Tifu, för det finns en annan känd människa som heter Tifu, du vet. Alltså, jag hatar att det står att det är så. Eller, det står att en tittar. Hallå du? Jag inte. Hör du det här typ ljudet att någon åker runt med en motorcykel typ? Vad är det va? Ja men lyssna tyst. Så still. Jag tror det kanske är utanför mitt rum eller något. Eller hör jag ute? Jaha, nu står det många som sitter. Det är en helikopter. Vadå, var? Eller hur vet du det?
Eller vart finns det en helikopter? Riften. Ja, är det här uppe? Ja, okej. Fan vad nice ändå. Hade ingen aning. Jonathan, vart ska vi? Jag har ingen aning. Vi går och lutar lite träd och sånt. Vi drar hem den här vinsten också alltså. Tycker jag. Oh ja. Oj, som fan. Det här skinnet är asfett, ska du veta. Jag kan visa mina skins sen, så får du välja vilket jag ska köra. Alltså jag får panik på den helikoptern. Aha, sorry. Jag sitter och tuggar tuggummi. Jag sätter upp det och snusar istället. Herrejävlar vad det smaskas tuggummet. Jag spottar ut det. Oj, jag missade. Fan. Jag missade igen. En galg. Oh my god. Okej, hejdå. Det är jävla sjuk han är alltså. En manning. Såhär, en från min stream. Han skulle dra, för han skulle dra en galg, en rönk. Sicken lallad han är. Var det bra vänner om han ser dig streama? Det är ju viktigt. Ja, fan, jag fattar det alltså. Oj, ja, alltså jag orkar inte med mitt liv. Alltså, det är ju alltid jag också. Vad är det? Jag vet fan, jag blir snipad. Jaha. Ja, men du skämtar. Vad är oddsen att de sätter därifrån? Kolla, man kan ju springa runt där och bara lalla. Jag kommer ändå utsätta. Vi har folk nere i shifty också. Ja. Alltså, har du sniperskott? Nej, tack man. Men. Åh jävla, han är ju fan inte snål alltså. Alltså, jag har skott, eller jag har så här detta vapnet, så jag behövde egentligen så många. Vill du ha tillbaka några eller? Jag har ingen sånt vapen nu. Okej. Okay. Där springer han. Fan vad jag är beast alltså. Åh jävlar! Knocka en. Jaha, ja fan. Åh jävlar! Ja, alltså jag har panik, vet du va? Panikattack. Det här skåpet är något, det är ju rätt många här. Magra, now! Oh shit. Alltså, ge mig den rumpan, säger jag bara. I'm just saying, give me that booty. Alltså du tar ju alla kills. Ja. Är du beast eller någonting?
Alltså jag kan inte säga att du tar skinsen ut, eller killsen, men alltså du... Fan, man vill ju typ bli boostad på stream här, gör du. Ja, okej. Okay. Jag fattar. Nej, det är ingen fara faktiskt. Det är gött att bli boostad. Alltså vilka ens är inne på streamen? Det ska se hur många som är inne. Okej. Jävla beast det. Har du mycket material eller? Ja, ganska. Ja, jag med. Har du launchpad? Hej, kom. Kom. Jag har... Oh jävlar! Uff. Ligger fan i sängen med snus inne och njuter av tjejen alltså. Det är fan Ninja och Dr. Loom och sådär typ. Hörde du Jonathan? Manning? Jag hörde. Min kompis alltså, fy fan vad... Lupo är ju dålig dock. Ja. Alltså de är kända. Så alltså, oh jävlar är där uppe. Skjut inte. Vi går upp. Fy fan, alltså Jonathan, alltså jag du borde inte snusa alltså. Jag tycker inte om det. Du vet så här, alltså do you remember back in the days, du vet, spela fotboll på den planen. Och där var det inget snus och där hade vi det, så du behöver inte ha snus för att du ska ha det gött. Här är du. Det är bara DG och jävla. Ja, där gjorde jag och visade våran position. Vad gör jag? Nej! Så det är det där pissluffare. Det är snus extra deg, vad är det? Ja, Avido. De var fan bra. Ja, vad jobbiga. Fan, vilken snus är det då som du snusar då? Hoppas det är en rapé, det kan inte vara någon annan jävla kaliber. Ska vi köra igen? Det är säkert någon sån här Mölndal snus. Mölndal, halva priset. Jag ska fixa korv med bröd snart. GBG rap. Den är fin ska du veta. Eller det vet jag nu, men alltså, åh, jävla fin den är. Åh, verkligen. Göteborra P, XR Slim White, asså. Ja, den måste man visa alltså. Så. Ja, den är fin faktiskt. Inte för att jag har smakat den då, men jag kan ju bara tänka mig att den är riktigt fin. Och vi riskerar, eller? Ja, det är vi. 1, 2 och 3. Fy fan, alltså jag får pissigaste landningen i hela EU. Ja, Glenn Strömberg, men han... Är det han som är typ kommentatorn?
om det, alltså han har ju typ 8 snus i köften samtidigt alltså. Men han är ju, ja han är veteran kan man lugnt säga. Ingen tvekan om det. Alltså orkat det. Hit med en bättre vapen, det suger. Ja, IFK. Nu är han ju tjock som en... 4 pers på mig. Ja, såg du. Det är varje. Det är en bakom mig också, en bakom mig. Bakom mig? Ja, han skiter. Den här får du varje bakom... Jag sköt den i skallen. Ja, det kom en till, sa du. Han sprängde sig själv! Nej, vänta. Kom här bara. Största göteborgaren jag sett, ja. Han pratade brutalt. Det är han som heter Göteborg, menar han. Typ. Vad sa du, Jonathan? Jag droppade ett märke sen. Nej, det är till dig, vet du. Jag har lite saker här att ta. Bra märke, eller? Jävla squadwipe, alltså. Ja, för fan. Jag är beast, som du säger. Jävlar vad du sa. Beast när vi sågs. Och se, jag också börjar säga det nu. Vad sa du, Manning? Jag sa att jag hade ett medkit till dig. Jaha, jag tror du sa någonting efter det. Oh, yes. Så gör vi på den och så kör vi så. En GBG XR Slim White alltså. Jag vet inte vad jag ska säga, så den är säkert väldigt fin. Jag går upp på det här berget och ser om det finns något. Alltså det är så jävla jobbigt, för han som jag snackar med heter också Jonathan. Och det heter också Jonathan, så jag kallar det för mannen från mannen. Okej, Jonathan, nu vill du se när jag bygger det här. Boom, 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 boom. Alltså ser du, det där är easy. Sen kan jag göra några andra så här saker typ, men det blir för svårt. Och jävla, är det dropp här? Vänta, sköt du på droppet? Är det någonstans? Är det någon manning? Nej, okej, då var det någon annan. Då blir det någon. Åh, ej, här! Jävla! Kom igen. Give me the boom! Kom igen, bara. Hell no! You can't catch me, baby! Kom här bara.
aldrig att du sa mig. Åh jävlar. Okej, ska vi se. Hur det blir med den här fighten. Åh jävlar. Men du skämt? Nej. Alltså din lilla piss. Nej. Ja, jag är död som fan. Jävlar, jag är död. Ingen lallare han är alltså. Nej, Jonathan, du har rest alltså. Nej, det är ingen idé alltså. Du köpte Batcykel bara för den är lik. Nej, äpplen. Bakom, alltså under dig. Det vet man aldrig alltså. Han vet aldrig det. Alltså, just nu så känns det som att det är Daycon. Men alltså, jag måste ju gå över till Olof Nilsen igen. Där stänger jag affärerna. Alltså, jag stänger affärerna helt. Vinst efter vinst. Locker. John Wick with the wings, boy. Och ja, vänta, va? Vad såg jag precis? Såg du? Hade du den här manteln? Ja, jag fick den nu. Aj, jävlar. Du är fan beast. Alltså, varje gång man ser typ folk med den där manteln, alltså, nej fan, så kan jag inte höra mig. Jävla helvete. Jag måste fixa korv med bröd. Mycket jävla Vibex, sånt där du. Jag har inte ens köpt mycket, jag har köpt, vad är bättre på det jag har köpt? Och så finns det typ Twitch Prime skins och sånt, alltså det är så här mycket gratis skins. Alltså jag lovar jag inte, alltså jag har ju lagt in hyfsat mycket, det är kanske upp mot 1000. Men alltså på 5 säsonger det blir liksom inte så mycket. Men ja. Hur mycket har du lagt in då? Vi åker snobby. Kom här bara. Give me that boo. I'm here for that booty. Ja. Jaha, du. Eller vad? Ja, jag har köpt Better Pass bara. Eller du eller jag vet inte. Vänta, vad tänker jag? Nej, jag har köpt Better Pass och så har jag köpt några skins. Men det blir ju 1000. Men jag vet inte. Är det du som har köpt bara Better Pass eller? Jaha, ja. Nej men du, alltså Twitch Prime skin, det är så här. Det kunde du skaffa, det var ju gratis. Behöver du hjälp? Åh jävlar. I'm coming for that booty. Ja men vad fan, rätt så. Det är degen då. Då är du en fair and square player. Då vet jag inte riktigt vad det betyder, men Jonathan, behöver du hjälp? Jag vet inte om det är någon grabb här. Men du tog damage, tänkte jag. Ja, det var någon som sköt jag. Nej, fan, det var fan jobbigt. Jag tror det till och med, alltså kostade det för mig, typ. Jag gjorde någonting fel så här, så jag betalade typ 36 spänn i månaden. I typ 5 månader, men det blir inte så mycket. Typ, jag svarar hur mycket det blir, men ja. Hey, vem är det? Är det du? Alltså jag orkar inte med såna fire. Oh, nu spelar jag en på honom. Oh hell no! Hey!
Helvete. Nej, det kommer till. Klockan är fan 1, jag måste, vad gör jag? Varför sitter jag uppe och streamar, är jag dum i huvudet? Han står där uppe, tror jag. Vi gör såhär. Så gör vi såhär. Okej, det gick inte. Precis så. Okej, Jonathan, har du någon plan eller är det bara för att springa upp? Nej, jag kan lägga en platta. Men vi bara springer upp, kom. Du blockar mig. Han springer ut samma väg höger. Boom alltså! Give me that boy! I want that booty! Give me that booty! Helvete eller? Get out of my face! Out of my face, man. Hallå Jonathan, laggar det på streamen? Alltså, någonting. Om den laggar liksom, typ, hackar lite då eller något sånt. Ja. Hackar det typ? Eller så här, eller laggar det? Alltså typ, fryser det till lite då eller bara hackar det? Ja. Ja, men fan, det går att titta, eller? Alltså, det funkar. Man ser vad som händer, bra. Alltså, Jonathan, är det... Manning undrar det? Ja, men kvaliteten är bra. Kommer det gött. Manning... Undrar du varför de har lagt till så jävla många här sprayvapen nu precis där? Jag hatar det. De förstör alla sina väggar. Ja, jag vet. De är... För jag tror det är typ... De försöker så här få folk att sluta bygga nu. Eller det är sånt typ på något sätt. Och sen... Eller typ... Alltså det känns typ som att det kommer en nerfa building, jag lovar. Man vet inte att det är man kan bygga, eller? Ja, jag vet. Men alltså, jag tror... De är ganska snurriga. Jag ska bara kolla Snapchat lite snabbt. Jag kan inte kolla chatten just nu. Okej, nu går jag in igen. Då.
Alltså du är ju riktigt jävla... Vänta, vad fan, du fick du pickaxen precis? Man får den när man får fjärde. Ja, så du får pickaxen och den dräkten? Ja. Okej. Okay. Wait, what the fuck? Jag har 3 vapen, 2 tomma. Det är folk där i staden så vi borde fighta dem. Hej, här är folk. Alltså det är så sjukt. Ja, ni som såg det här, ni såg det här. Fy fan. Hej, mamma. Hej, viktigt. Jag ska inte skylla på någonting, du är fucking beast, my man. Är det bandage eller här? Nej, här finns bandage. Så ligger det en liten drumgun här. Det är märkligt här. Ja. Jag håller gärna lite bandage. Så. Jag bär också lite. Alltså jag måste ju ändra min titel, vad är det där för pusha solo? Shit vad töntigt. Det här är cirkeln också. Ja just det. Jag har max material, du behöver inte hugga. Jag tror det kommer komma folk här alltså. Eller så är de framför oss. Vänta, jag stannar uppe för kommer de. Eller nej, vänta, då vi skyndar oss stanna berget, vi skyndar oss. För kommer de nu bakom oss ur stormen så tar de ju oss. Ja, det är en grabb West, han laggar han. Fan. Fan, jag har där, ja. Åh, jävlar, han laggar. Det är inte ens. Stackars jäkla, han laggar nästan mer än mig. Okej, tack. Oh shit. Det är folk i tilt. Ja, han har lite trash. Han har det för trash. Trash shit. Ja, det är ett folk kan dra avslut i tilt. Jag har bara 100 HP. Ingen sköld. Lugnt, vet jag fan om det. Oh my god, jag är 99 nu, det är inte timing liksom. Ja, de går upp på trans. Här finns small shield. Oh shit, här kommer. Och de har sett mig, oh fuck. Sug min fucking. Macka. Jävlar.
Alltså jag vill inte spela med min P90, alltså jag har kört med den hela gamet. Byter till burst. Jag har shields kvar. Va? Inga shields eller? Nej. Jag är campfire dock, här. Kommer du? Ja. Jag är här. Här ligger shields, en shield. Den kan du ta då. Det är folk nere 60 bakom här. Där ja. What the fuck, alltså laggar. Han var alla här eller? Det. Jo men han måste vara här. Han är bakom trädet tror jag. Eller så sitter han i bussen eller någonting, jag tror. Jag vill springa in bara i alla fall. Ja. Ja, här är han. Ta han då. Because I'm boring. Hade han någon sköld eller något? Ja, aha, ja, jag tror det. Vi går inte berget, vi går till den högsta punkten. Skra! Man, Linus alltså. How you doing, man? What do you mean? Skra. Alltså du behöver inte såhär tänka på lagget eller såhär att jag hackar, för det kommer jag fixa imorgon. Eller typ lite senare. Hey, come on man. Yes. Droppa en då. Tyvärr, but I won't. Aj, för fan, jag kör nog 9 bandage alltså. Jävlar. Boy, what do you mean? En facecam kanske kommer nästa stream. Jag har en facecam, men den är jävligt dålig. Jag kör facecam nästa alltså. Jir. Kommer du Discord sen eller? Delayen är typ 5 sekunder tror jag något. Eller alltså jag har inte ändrat någonting, men alltså det är ju något sånt. Något sånt. Hoppas vi får ringen. Ej vad sjukt så. Alltså jag får känna att vi vinner det här gamet.
Okej, vi börjar närma oss den lilla ringen då. För det är ringen här. Ja, men vi har inte den nu. Vi har inte den nu. Jävlar. Kom så, eller vi går till den här plattan här. Ja, de bygger upp där alltså. On the roof. Oj. Men du, alltså det jävla kuksugaren går dö alltså. Snälla någon. Ja, det kan det nog vara 10 sekunder alltså. Det är inte så noga, du vet. Alltså, när det är krig så tänker inte man på att det är delayed. Vad kör man? Bakom trädet. Okej, vi chillar. Don't get sniped. Liksom, bara för att du är på en... Bara för att du är på en stream, liksom behöver du inte vara nervös eller så. Skrapp. Ja, vad fan, ta. Ja, nu flyttar stormen här. Vad vi gör. Kom. Jag vet inte, de dör. Ja, det är det. 70 sönder. Oh hell no. Give me that booty. Oh shit. He can't guard me. Hey. Fuck, det var easy alltså. Två vi inte på streamen. Gilla, kommentera, subscribe, alltså kommentarerna, alltså bara spamma kommentarerna, alltså ni får det. Ja. ska jag bara. Easy win. You reach, I teach. Give me the boot. Ja. Jag går lägga mig. Ja, sov gott. Hej då. Ja, Linus, vad gör du just nu? Vad gör du just nu? Oh, hell. Har det min bram? Har du gett sov gott till något annat? Hallå? Skia! Hej, chilla. Hallå, du på stream, chilla lite. Alltså, är vi inför 1000 personer efter? Gör du, det ska ni göra. Vänta lite, nu ska jag avsluta streamen. Ja, nu stänger jag av. Det var en riktigt fin stream. Nej, men nu måste jag sova. GNGN, HDG.